Nyhetsmorgon söndag går nu in på upploppet och då välkomnar vi honom. Leif GW Persson, god morgon. God morgon, god morgon. Jag såg att du satt och antecknade in i det sista. Ja, ja. Vi ska fördjupa oss i det dödliga våldet, eller snarare då i åtgärderna för att minska dödsskjutningarna i veckan. Det kräver sådana specialundersökningar, men på ett sätt så är det såna där allmän... Det ska underlätta personernas respektive ansvar. Då är man ute på tunn is till glädje. Nej. Och det är så på många ställen. Bild du målar upp då? Ja, det är en mörk bild, men den är fullkomligt självklar. För en tänkande människa som har insikt i det sakliga problemet. 300 poliser, det är ungefär lika många som de värsta busarna. Mm. Och sen ska man satsa på mer spaning. Och sen är det så här va, att... Rapportera berusade personer och ta hand om bortsprungna hundar och katter. Varför har man inte åtgärdat... De primära områdena vi pratar om, det är Stockholm, Göteborg, Malmö. Men, det finns... mm. Men om man ser just till polisens önskemål om att frigöra sig från uppdrag som de inte... USA, där man lyckats minska, eller utredningsarbetet går mycket, mycket enklare där. Ja, det ballistiska, ja, genom att... Alltså det är ju väldigt... Folk brukar inte riktigt fatta det. De säger, men det ska väl inte vara någon konst och år ibland då? Och det blir alltså liggande och det här är ju färskvara. Va? Och de är inte ett dugg hjälpt om de får veta det här ett par år senare eller ett halvår senare. Mm. En del kulor också, men det är svårt. Då får man svar på... Situationen som driver det samma linje. Det finns massor med folk som vet precis hur det här ska göras. Och i dagsläget har ju de då av olika skäl... Som kör här budskapet. Jag blir lika deprimerad. Mm. Samtidigt kanske man måste göra det med 5 miljarder böcker. Var Shakespeare har sålt mer. Är du ett fan? Jo, hon är en ojämförlig deckardrottning. Vill ha en trovärdig deckarserie nu, då finns det en på SVT, tror jag.